De är så dumma, seriöst, mina söner. Ni filmar ju hela tiden mig, så ni kan lika gärna få mina rätta. Oh, jag har tvättat håret. Ni tar så här typ en bild från, vad heter det, min YouTube. Och sen så gör ni det till era ansikten. Seriöst, vad ska ni göra? Ni alla är ju topsade i hela världen med covid-topsningen och DNA och allting i era skelett. Hur ska ni göra liksom så här? No, detta var mina ögon. Vad gjorde ni under covid? Jag har haft kontakt med människor i hela världen via YouTube faktiskt. När det är seriöst. Och jag hade kontakt med en kvinna i England. Hon satt och grät, fick bo jättehemskt med någon asbest i huset. Och hennes söner var fast i USA typ. Jag kan inte vara med på mina barns student för jag jobbar i Irland och bor här. Men man kan ju vara med ändå och skicka saker så här. Vad gjorde ni under covid egentligen? Är ni ganska störda? Lockdown i hela världen. Så att ni så här bara, oh, nu helt ensam. Mina söner är jätteroliga. Jona är jättevältränad. Och kan lyfta hur mycket skrot som helst. Och jag tycker ni ska ta det här då till era barn och säga att här är ni. Nej, Jona min sångande. Men min äldsta son Joel, han försöker träna jättemycket. Men han är som mig själv lite oformlig. Antingen jättesmal eller stor och tjock. En smal eller en tjock. Och det går inte så jättebra. Han är stark men ändå inte. Lycka till när de två ska tävla. Ha en kul dag. Nice lördag. Men vi, Jona, Joel och jag och deras vän Hampus är inte narkomaner och alkoholister. Och inga sexaddikt heller. Hej då, ha det kul.